Dag 33. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Jag, du, vi, ska, handla, mat, vad, snart, laga, mat, ingenting, har, nej, inte. Behöva, behöver, behöva, behöver. En frukt, 2 frukter, en frukt, 2 frukter. En potatis, 2 potatisar, en potatis, 2 potatisar. Ett äpple, 2 äpplen, ett äpple, 2 äpplen. En apelsin, 2 apelsiner, en apelsin, 2 apelsiner. Jag ska handla mat. Jag ska handla mat. Vad behöver vi? Vad behöver vi? Vi behöver frukt. Äpplen och apelsiner. Vi behöver frukt. Äpplen och apelsiner. Jag ska snart laga mat. Jag ska snart laga mat. Vad behöver du? Vad behöver du? Jag behöver potatis. Har vi potatis? Jag behöver potatis. Har vi potatis? Nej, vi har inte potatis. Nej, vi har inte potatis. Jag ska handla. Vad behöver du? Jag ska handla. Vad behöver du? Jag behöver ingenting. Jag behöver ingenting. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.